Jag gillar det här. Han har ju inte lärt sig några kast eller något sånt här igen. Fast det... Det behövs inte. Man behöver bara flytta på fötterna i en gång. Gå in med Vad vill du? Bra, Ville! Kom igen, killar! Kom igen nu, Ville! Bra försök, Ville. Kom igen. Grymt jobbat, Ville. Kom igen. Men Ville, måste du kämpa lite mer? Kom igen, sista. 10 sekunder nu. Sista chansen att kasta. Det är
Snyggt, Ville! Kom igen, Ville! Vad är det?
Snyggt, Pelle! Olof, jobba hela vägen nu. Kom igen!